Vet du grabben, vår nya kompis kommer hit snart. Hon är här! Det här är Julia. Hej Julia, jag heter Leopold. Jag är den roliga, John är den trevliga och Finn är den gulliga. Alla vi som bor här hjälper varandra. Ibland är det mitt i ingenstans som man hittar sig själv. Låter han alltid så här? Ja. Det låter inte så trevligt. Wow. Och vad tror du att den vill? Den samlar in saker som är den sista av sin art för att beskydda dem, tror jag. Jag måste hjälpa dem. Du gillar att rädda djur, eller hur? Vem vet hur många utdöda djur som faktiskt inte är utdöda? Tror ni den har en T-Rex? Folk är rädda för saker som de inte förstår. Skär upp den. Jag vill se vad som finns inuti. Vi kommer inte ge upp. Det är det de hoppas på. Alla vi som bor här hjälper varandra. Och vi får använda sapparna. Jag ger mig för sapparnas skull.